klarar sig både ettan. Men han då? Han dör i ettan. Han jag dödar honom. Ja, passar det. Hon bryter nacken om honom. Han säger, come on son, give me a break. Alltså hur gamla är de? Ganska gamla. Fast de är snyggt gjorda för att vara gamla. Jag ska se. Nej, vi ska inte kolla på andra. Jag är riktigt jävla trött på de där flygsparkarna. Så nu ska jag tråkiga attacker. Ja! Psst, vad pissar du? Psst, alltså låter du? Psst. Jag tror du ska... Go! Jag tror det känns för mig nu då. Åh, oh, det där gick snabbt. Det tog 9 sekunder. Nej. Nu kör vi ordentligt. Ta med sådana där jävla flygsparkar hela tiden. Outstanding, säger han som tittar på. Jag förstår inte, är det en elak gubbe som tittar på och bara skrattar och säger det? Jag tycker att Gran ska få förklara den där gubben med lila tröja som kommer fram. Alltså jag vet inte vem det är. Det är antagligen någon som har varit med och gjort spelet. Men jag tror det är att när en gör en attack och så blir han ägd av den andra så att säga, genom en uppercut eller något sånt där, då kommer han fram och så säger han busted. Alltså när man blir ägd typ. Inte han.